Det här är Gilla Parkens videotips med Niklas Eriksson. Det finns två bra olika nybörjarhopp man kan bygga och det är första bara liksom rollers eller våghopp. Ett bra nybörjarhopp är där avhoppet slutar så börjar även landningen. Då har du möjligheten att gå stort eller gå mindre. Det är bra hopp att lära sig trick på.